Problemställningen är alltså följande, att i en befintlig anläggning som inte från början var avsedd att utrustas med mätararrangemang för rotorpositionen, modifiera den och bygga in mätsensorer på de små utrymmena. Jag ska nu visa här hur vi har gått tillväga. Då har jag monterat bort skruvarna och tar nu ut själva mätfältdelen här. Och nu ska vi visa er hur det ser ut. Här ser vi utrymmet i mitten för axeltappen. Vi ser även en proximeter här. Vi har en annan proximeter där. Den här första proximetern, den mäter avståndet ifrån in till själva axeltappen relativt den yttre gaven, alltså den lilla gaven här. Den andra proximetern, jag håller den så här, så mäter den själva squeezehylsans rörelse relativt den yttre gaven. Och här får man en uppfattning om de små inbyggnadsmåtten. Och även möjligheterna man har att mäta med den här typen av givare när det gäller små ytor, höga frekvenser. Vi ser här den utgående axeln. Vi ser den stora gaven. Vi har då i nedersta bild så har vi själva proximeterhållaren med proximetern skymtande i urgröpningen. Sedan så ser man även att det kommer ut ett stift i 45 graders vinkel ifrån själva squeezehylsan, och det är det stiftet som då för ut rörelsen till proximetern, så att mellan stiftet och proximetern så kan man mäta ett avstånd och för att få ett mått på den radiella förflyttningen. I den här ändan så har vi en annan proximeterhållare. Proximetern ligger skyddat här inne i ett stålrör, och den proximetern mäter då rörelse relativt kopplingshylsan. Och nu så fortsätter vi med att visa signalbehandlingsdelen. Här ser vi nu proximetersignalerna. Vi har proximeter 1, 2, 3 och 4. Vi har även här en frekvensanalysator inkopplad. Under körning, när allting går mycket fort, måste man med, så har vi bara vissa larmgränser, att vi har tillåter vissa toppamplituder. Man kan tydligt se här på kanal 1 att den består av en grundfrekvens och överlagrad på en annan svängning med en lägre frekvens. För övrigt så ser proximetersignalerna just nu vid denna körning jämna, snygga och med i stort sett i huvudsak kvartalsfrekvensen. Det är ju naturligtvis intressant att analysera vilka frekvenskomponenter vi har i de här respektive proximetersignaler, och det gör vi då här nere, där vi nu ser att vi har här har vi den varvtalsfrekventa i respektive gavel, och sedan så har vi ett visst brus vid mycket låga frekvenser som vi kan sortera bort av olika skäl. Den här typen av övningar är då mycket väsentliga för att säkert kunna göra den här typen av höghastighetsprovningar. Man måste köra, man måste spela in signalerna, analysera för att därefter vidta eventuella åtgärder. Men det ger en möjlighet att säkert gå framåt. Vi vill med detta exempel visa på en möjlighet att använda proximetrar, accelerometrar för vibrationsmätning i elektriska maskiner, och det har varit absolut avgörande för oss när man håller på med den här typen av provningar, höghastighetsprovningar, att kunna hela tiden mäta och se till att man inte överskrider några nivåer. Så att nu är vi redo att fortsätta våra mätningar.